det är häftigt att få med på den resan. De börjar från osäkra 15-16-åringar till de kommer upp och börjar arbeta och komma ut och göra skillnad ute i samhället. Det är faktiskt den starkaste drivkraften att jobba på skolan. Att se den skillnaden som blir. Det är väldigt roligt att när man efteråt hör talas om de gamla elever man har haft. Och att de blir omtalade i skogsbranschen eller sfären, att de är oerhört duktiga. Det ger ju en väldigt tillfredsställelse till dem själv att man har faktiskt varit med och hjälpt fram dem till där de är idag. Du är så nära du kan komma nästan. Det är faktiskt kanske en av de viktigaste rollerna vi har. Inte bara att vi ska lära dem skol eller vi ska lära dem matematik eller så här, utan vi ska lära dem vara människor. Det är bra. Fungera i samhället. Sen är det en bonus då med att vi lär dem ett yrke. På landet så är det ju, vi måste ta hand om alla tjänster som lite, för att det är väldigt långt för patienterna att åka någon annanstans. Så att vi har ett spektrum, alla barnpatienter eller de flesta av barnpatienterna, och sen så alla vuxenkategorier ända upp till åldringsvården då. Alla hjälps åt, vi ska göra det här, vi ska fixa detta. Få lov att hjälpa folk, som framförallt sådana här människor som är rädda för tandvård. Det är någonting som kan inspirera mig, att få en person som kanske inte har varit hos tandläkaren på 10-20 år. Att få den här personen att komma hit och kunna känna sig väl omhändertagen och faktiskt gå härifrån med ett litet leende på läpparna, det är väldigt stimulerande tycker jag. Man går in som tandläkare och hjälper patienterna att få ett nytt liv egentligen. Det är ju det handlar om. Jag tycker det är roligt att hjälpa folk. Ja, jag vill att folk ska må bra. Det är kul när man får ett bra resultat också då. Jag är en vårdmänniska, ja precis. Opera är ju sånt allkonstverk på det viset, det får man ju säga. Det är ju verkligen inte bara musiken, utan det är ju väldigt mycket att det är en sån helhetsupplevelse. Kanske man inte tänker så mycket på kostymen när man tittar, och att det är så mycket arbete med att vi faktiskt färgar tygerna och att vi trycker tyger, att det är så mycket arbete nedlagt. Jag menar, i slutändan är det ju det handlar om, att det ska bli en sån bra fin upplevelse som möjligt för publiken. Att det ska bli en väl genomarbetad och en fantastisk upplevelse. Det är ju det man vill. Så jag kan sitta och känna att jag har tillfört någonting, en liten del, men ändå en del i den här stora helheten. Det är ju en härlig känsla, speciellt när man känner ju olika mycket för olika föreställningar, men vissa föreställningar man känner bara att wow, liksom, det här blev verkligen jättefint och jag är en del av det. Det är ju härligt. Transplantationskoordinator Gunilla? Ja, jag är registrerad som donator. Nej, jag tycker det är ganska givet att när jag är död så behöver inte jag mina organ längre, utan nu kan någon annan ha bättre nytta av dem än jag. För att få ringa det här samtalet och erbjuda och säga att nu har vi ett hjärta eller vi har en njure till dig, och den här patienten har kanske gått i dialys i 4 dagar i veckan i flera år. De blir väldigt känsloladdade, och det är väldigt känslosamt det här samtalet av glädje. Det är underbart. Vi på Sahlgrenska har ju alla organ som vi säger. Det är thoraxorgan, hjärta, lungor, och vi har även bukorganen då. En patient kan ju ge 8 patienter ett bättre liv. Ja, det ger mig mycket just att kunna hjälpa de här som är riktigt dåliga patienterna.
och få en ny chans i livet. Första gången vi var på information med alla sommarjobbar. Den första maskin jag såg, det var Mangel 1. Det var så stort att man stod där och kollade bara på maskinen. Man fattade inte först vad som hände. På ena sidan kläderna var våta och de kommer på andra sidan. De är torra och vikta. Det var lite fascinerande, men det som gör mig glad att komma till jobbet är att jag gör något nytta i samhället. För att de kläderna och lakan vi tvättar, de går tillbaka till sjukhuset så man kan använda dem. Så det känns att man gör någonting. Man tänker också att vilka är det som kommer att använda kläderna eller lakan. För att vi får tänka att det är människor som kommer att använda dem. Jag måste ha lite en syn på vad jag gör. Vissa kläder som för småbarn, de kan bli lite vassa. För oss, man tycker att det är helt okej, men för dem, det är inte det. Man är lite noggrare. Men i alla fall, när jag varit på sjukhus, allting ser renna, de ser hur fina som helst. Så vi gör ganska bra jobb faktiskt. Jag arbetade för många år sedan på en kirurgisk avdelning där jag hjälpte människor med andningsgymnastik för att de skulle slippa komplikationer i lungorna. Och det var dyra hjälpmedel, det var komplicerade hjälpmedel att ta isär, rengöra och sätta ihop. Eller hemgjorda saker som kunde användas hur tokigt som helst. Patienterna hällde vattnet över sig eller drack vattnet. Det jag saknade har jag själv tagit fram och har fått bland annat hjälp av Innovationsluss Västra Götaland. Så detta andningshjälpmedlet som består av en enda del är lätt att hålla i, lätt att använda och lätt att ha i fickan. Kommer att komma ut på marknaden. Och nu har jag ett ännu roligare jobb. Jag hjälper andra att ta fram sina idéer. Inkommer strax till spår 2. SJ regionaltåg 367. Göteborg. Jag brukar säga att jag är med och utvecklar framtidens kollektivtrafik. Det är många som tycker att det låter väldigt spännande att man får vara med och planera för framtiden. Samtidigt som det är väldigt svårt. För att det är ingen som vet hur framtiden ser ut. Och vi ska planera för något som händer om 15 eller 20 år. Jag vet inte heller hur framtiden ser ut om 20 år. Men man får ändå gissa. Och det är bra om man har en någorlunda idé om hur det skulle kunna se ut i alla fall. Och det är det man måste planera för. Så det är det som... Det är ett utmanande jobb. Och det är ganska knepigt att beskriva vad vi gör egentligen. Om 20 år så tror jag att många fler tycker att det är... Man tänker inte på om man ska ta bilen eller åka kollektivtrafik, utan man tänker att man ska åka kollektivtrafik. Det är liksom det självklara. Och sen så kanske man åker bil ibland, men det är många, många fler som kommer åka hållbart och cykla och gå med. Det är det vi planerar för, att man ska åka mer kollektivt i framtiden. Det måste vi gå av. De naturligtvis har smärta någonstans, så det har ju i princip alla som kommer hit. Det är möjligtvis att någon bara har yrsel eller någonting, men nästan alla har ont. Men vi liksom verkligen försöker att jobba med hela kroppen och se hur de olika delarna kan påverka varandra, och det gör de ofta. Så det är oftast inte bara en rygg eller ett ben eller ett knä som man jobbar med, utan det är liksom verkligen en hel människa. Det finns så mycket som händer, och vi kan egentligen inte så mycket liksom som är så där vetenskapligt bevisat, utan man får verkligen hänga med och utvecklas. Och det är väl det som är ett mål också, att hänga med där. Vi testar lite, vi låtsas att det är någonting här. Men just att de kommer i grupp också, det brukar vara det som är att de får en boost.
Det gör mig väldigt lyckligt lottad, tycker jag. Att kunna göra skillnad liksom varje dag, det är jätteroligt. Men det bästa är när man känner att de själva har kontroll på situationen och går hem och inte kommer söka igen. Det är riktigt bra. Hur kan jag ta till mig kunskap om forntiden? Men samtidigt så kopplade det till idag och till morgondagen. Och just också för att det är barn som är här. Och det är den kopplingen som jag tycker egentligen är väldigt, väldigt spännande. Jag tycker om att pyssla. Jag tycker om praktiskt arbete. Så jag tycker att det är väldigt kul när jag vet att jag hinner göra sånt i gården som man inte hinner annars. Men mötena med människorna gör mig stolt när det blir bra möten. När jag blir själv... möter människor som är intresserade och nyfikna, barn och stora. Jag blir väldigt glad också när jag träffar bra skolklasser och blir hoppfull inför att men det finns ju bra lärare som så där som man kan läsa av på en grupp människor. Men det kan ju vara väldigt spännande. Det är ett fint jobb. Glädjande stunder, då är det ju när man ser på den här ultraljudslistan, det var alla våra patienter som ska komma och göra ultraljud. Och då ser man att det är hon som kommer tillbaka. Hoppas det är hennes tur nu. De gör ultraljudet tillsammans med läkaren och det finns ett hjärta som tickar. Ser ni hjärtat där som tickar? Det är lite fladder på ultraljudsskärmen. Men sen har vi ju andra par som kommer att gå flera år, som kanske 1, 2, 3 år. Och vi tar prover och man träffar dem när man tar ut ägg. Vad händer här nu? Varför fixa det här? Det kan vara ren frustration. Ni måste ordna det här och hjälpa oss nu. Och varför går det inte då? Och det kan vara en stor utmaning. Alltid när man öppnar kuverterna och ser att det är en bebis där i så blir man jätteglad att man har varit delaktig i det här. Liksom, det är ett under att det här barnet har faktiskt blivit till här hos oss.